Vi går till lopp 8 då, och det är ju V65-5. Jag börjar med Etnika Frontline som har svikit. Jag tycker hon var riktigt seg senast när hon gick på ut i tredje spår genom sista kurvan. Men jag tycker ändå att hon är värd att markera. Däremot så tror jag att det blir svårslaget på 2 Torino Smalo Mali. Vi har inga bilder på de senaste loppen, men vi har i alla fall när hon var med på Bollnäs vid Janne Sjön, tränaren och ägaren, för någon månader sedan. Då ser ni ju att hon är ruggigt startsnabb. Det finns ju inte en chans att det är någon här som kan svara ut henne. I så fall så ska det ju vara någon dålig för mig i alla fall. Men jag tror att Torino Smalo har bra chans kanske att leda det här. Ni ser att Janne Sjön sitter i stort sett bara fin och åker upploppen ner. Det kan väl vara att distansen då passar bra, och distansen 1640 meter kanske hennes bästa. Men det här var en lovande häst från början, och jag tror att hon har toppchans att leda det här runt. Men det finns runt om, men det finns ju några 4 Raisa de Beloé. Kan man väl plocka mer upp på form. Hon tuffade ju på utvändigt senast om Rebbe Wahl sista 1000 och kroknade väl lite. Men jag har en känsla av att det inte var så speciellt bra bana åt henne då. Det kanske kommer lite snö, och så måste man ta bort gruset på Bergsåker. Blir det hård bana och kallt på fredag kväll, då är hon inte sant. Sen tar jag med nummer 5, Enjoy Me More, som jag samtidigt tycker har lite, visar lite vekhet. Men jag tror hon är ganska snabb efter bilen. Var väl ändå lite positiv senast. Det gick ju i alla fall från 700 in till mål. Och sen ger jag 6 BVR en chans igen. Det är väl så att det är kanske Bollnäs-hästan som jobbar om det här. Tyckte hon fick väl gå lite för tidigt senast och orkar inte fullfölja. Men var ju bra på Solvalla gången för och visar god uppfattning och bra löp över. Det var 100 rader och kostar på med 4 hästar i den sista avdelningen, och börjar med nummer 1, Jet Zoneline, som det ska bli kul att se nu. Vi har bilder från Bergsåker senaste starten då han slutade 4. Det gick faktiskt ett ganska lågklassigt lopp, men ni ser att han är ganska startsnabb. Han klipper iväg från tillägg här, och jag tycker att han öppnar väl i så pass bra fart så det första 300 måste ju ha varit ganska betungande. Och sen in mot svängen så ser ni att han har tredje spår, och det är inte så mycket att göra att det. Han hamnar där, och sen kom han ju in på upploppet, tycker jag, på ett bra sätt ändå, utan att ha chans på vinnaren som fick rycka undan. Så håller han de andra ifrån sig. Inte helt omöjligt att han kan leda det här runt om. Sören Lennarsson var lite inne på det, men han skulle kanske också vilja haft en rygg, men det har man ju gett bort halva loppet, så att han är nog inne på att köra i ledningen. Och ni ser ju senast, jag tyckte han var lite småseg, så det är ärlig ändå på något vis som blev 4. Andra häst för mig, nummer 2, Midnight Passion, som faktiskt visar lite uppåtform senast. Hade broddats bort enligt Svante Båt på Örebro. Nu har en bra läge, kanske kan lyfta med i rygg på Jet Zoneline. 6 BB Centra. Ja, den övertygade. Jag var ju lite blek då när den var med i toköppningen här i oktober ifrån start i V75. Så att nu blev det nya tag senast, och jag tyckte den gjorde ett riktigt bra lopp bakom Introder Kronos. Vi kommer in och Introder Kronos rycker ju undan, men det som var med henne, det som var lite negativt, det var Christian sa, det var ju att hon var lite entömd. Ni ser här att hon går riktigt fort när han kan släppa av inåt, och då ökar hon ju farten och tar ju faktiskt lite grann på Introder och håller den som blev 3 från sig på bra sätt. Här BB Centra, startsnabb, lätt placerad. Det här tror jag Thomas Pettersson har en bra chans att vinna om hon inte hamnar utvändigt ledande och får tuffa på där. Fjärde sträck, nummer 7, Melby Toker. Ja, riktigt bra här för och lugn och fin för Berlin. Avslutade då vast och vann ett amatörlopp på väldigt, väldigt bra sätt. Senast var han med ner på Gävle och han inte riktigt fram efter en bra avslutning. Spurtade sylvast upploppen ner, och det känns som att Melby Toker har hittat rätt. Och det är också en av dem som är given. De två som jag tror har bäst chans från tilläggshästarna. Prata lite kort bara om 4 Viking Nova som har en halv rad för er som inte har fått travprogrammet, så det är ifyllt. Den var oplacerad uppe i Boden och var minst sagt tveksam. 4 hästar i den sista avdelningen, 1, 2, 6 och 7. Som vanligt lägger vi ut en liten V5-ruta efter vårt inslag som kommer alldeles strax. Ja, travvänner, det är ju tufft att ha sällskap med en kvinna som jag i alla fall, eftersom hon är helt ointresserad av trav. Och ibland då så har det ju blivit slitningar som i alla äktenskap, men jag har haft ett mycket bra förhållande med henne och ett mycket gott liv. I fjol sommar blev det nog lite fnöra på tråden. Då helt plötsligt låg ju mina LP-skivor med Creedence, Beatles och ja, Beach Boys. Då var de helt plötsligt i vägen i en garderob uppe på en ventilationsrör. Och då måste de ju naturligtvis bort, och de fick ju försvinna. Nu i sommar, så då blev det nästa race. Då var det så att då skulle våra VHS-band bort. För de behövde man inte numera. Det var ju fullständigt
stendömt och från stenåldern har kvar sådana. Så jag räddade några, har dem nere i mitt lilla förråd själv och satt mig en kväll nu och lyssna och titta på bilderna för att hitta någonting och visa på våran travspegel. Och jag hittade då på det här bandet från 1986 i samband med travdarbet då, så är det tre gentlemän som körde häst. Det är Ulf Thoresen, Stig och Johansson och Ulf Goop som Thomas Simpson pratar med. Det är ett block det här. Det första blocket handlar om Ulf Thoresen och hans meriter i USA. Han vann Hamletonian och så är VM Roosevelt Raceway med Habib. Och då tittar vi på det och så nästa vecka, ja då tar vi upp Derbyt från 1986. Men titta och njut. Visst är det härligt att se de här unga fräscha killarna. Tre av förgrundsfigurerna i årets derby, nämligen Ulf Thoresen med Stig och Johansson och med Ole Goop. Det har varit norskt i Elitloppet och norskt i Hamletonian och norskt i VM-loppet och nu kanske då också norskt i svenskt travderby. Vind och V tränas ju av Gullik Jonsen som är norrman och körs utav Ulf Thoresen som har blivit världsmästare i trav. Hur många gånger är det? Nej, det andra är ju, det tidigare är ju kuskmatcher, ja. Men det är ju första gången på riktigt med egen häst. Och som kusk, hur många gånger har du blivit världsmästare? Fyra gånger? Ja. Vind och V ska du köra idag, det har du aldrig gjort förut. Nej, det har jag inte. Men jag har ju sett en del och vet väldigt om den. Det gör jag. Har du kört svensk derby förut? Ja, jag har kört två gånger tidigare. Hur har det gått då? Jag har två tredjepremier, så vitt jag minns. Och så gick det då fantastiskt bra i USA för dig. Och vi ska se det här alldeles strax. Du måste berätta om upplevelserna i USA. Nej, det för mig var det helt otroligt att kunna gå bort och vinna Hamletonian. Det har jag faktiskt aldrig kört, jag har aldrig sett det. Och komma och tro att man ska vinna, det är ju, det går ju på han. Vad säger du? Men jag fick ju spissen där och problemet är ju att den känner inte, det är många motstånd den inte känner. Var lite ont men den prövde ju att vurdera så gott den kunde och så på de hästarna som kom och så holdt det ju grejt. Jag fick ju bestämma ganska mycket i alla fall. Det är nära det på slutet i alla fall. Ja, det är klart, men hästen till Lindstedt där, jag hade ju fått bruka min en häst i hel del. Och Lindstedt satt ju tredje invändig och när han kom lös så kom han ju fort, men det är klart han hade inte varit med på någonting. Det är en annorlunda upplevelse, intressant att köra trav i USA. Det är det. Där löpar blir ju kört på en annan måte, men ellers är det ju normalt mindre fälter och det är väl ganska okej i alla fall. Vi ska se bilder från VM-loppet också som nu vann en, vad var det, en vecka efteråt? Ja, det var väl lite mer, men det var ju mest löpare. Det var på Roosevelt Raceway. Ja. Det är en halvmilbana och jag trakt förstbord och det är ju en enorm fördel. Och jag fick ju den franska hästen utanpå och han, när jag tog upp så bremsade han också på tempo och det tror jag inte akkurat bland annat stiger här. Men jag trodde ju också på förhand att han ville trycka på mycket mer, men det gjorde han inte och det var ju väldigt tacknämligt för mig då. Ja. 800 meters bana och det är klart då får man köra på lite annorlunda sätt. Ja, särskilt där starten och start och mål är ju på samma sted. Så starten går ju bara 50 meter för svingen och, eller vi startar ju på andra sidan, men det går ju rätt för svingen i alla fall. Så säger du att den banan är alltså bara hälften så lång som den som du vann Hamletonian på? Ja. Här kommer vi då mot upploppet alltså. Och det är klart det var ju tacknämligt att få den franska där, för att de släpper ju aldrig positionen utan på ledaren heller, så det hjälper ju min häst väldigt mycket. Det var alltså Montorbion där uppe. Och det ser ju säkert och bekvämt ut. Ja, det blev det när jag fick köra upp på den måten som det var.